Okej. Och ja, som sagt, det hade inte gått så bra innan Cologne. Om det inte gick bra innan Cologne så gick det inte speciellt mycket bättre efter. Ni åkte ut i 3 gruppspel i rad. Gfinity, DreamHack Stockholm och... Nej, Gfinity kom ut i. Ni kom ut i gruppen. Förlorade kvarten, men det var tight. Ja, det var en sakad flopp i alla fall. Det lät väldigt taskigt, men, ja, men det är hard truth. Ja. Och sen var det i DreamHack Stockholm där ni missade Globen och sen även ESVC. Och sen kom ju nyheten, fifflaren lämnar NIP, framtiden osäker. Vad var det som fick dig att ta beslutet just där och då? Alltså själva helheten är att vi har spelat upp som ett lag i, vad blir det, 2,5 år? Det blir 2 år. 2 år blir det. Ungefär lite 2 år och 1 månad, någonting sånt. Och vi är alla goda vänner. Det är det sista jag hade velat, att det skulle gå så långt att man blir ovänner istället. Och att någon måste lämna. Och det vill jag verkligen inte. Och det var givet att det skulle vara jag som skulle få lämna ifall det kommer till den punkten. Och igen, jag tycker att de andra 4 som fortfarande spelar i det här laget, de förtjänar verkligen att vinna. De förtjänar det bästa. De sliter hårt och de är riktigt sköna gubbar liksom. Så då är det bättre att göra det där valet. Och stiga ner, låter dem ta in en ny spelare och fortsätta. Sen så ifall det inte funkar, alltså då i alla fall, då kan de kolla in mer på det i alla fall. Men nu har de i alla fall just själva grejen att nu får vi en ny spelare, nu taggar vi till igen nu. För nu har vi faktiskt igen en ny spelare som vi måste lära upp och kanske hitta nya grejer. Han kanske har nya idéer och sånt. För det kändes verkligen så i slut också att vi hade inga idéer kvar. Hade vi inte, vi visste inte riktigt vad vi skulle göra. Vi försökte lite nya grejer och sånt och det funkar bra alltså när vi kollar in på det och sånt, men när vi väl kom till turneringen så funkar det inte. Vi spelade inte alls som vi gjorde kom in på turneringen och men det var samma sak på Cologne egentligen. Vi spelade inte alls som vi skulle, men sen så när vi väl, jag tror att alla taggat till lite extra under Majors. Det känns att alla spelar så mycket bättre under Majors och det märktes sen på DreamHack Winter för de andra 4 också. Så bra CS som de spelar. Sen ifall det berodde på Michael eller det vet jag inte, men de spelar mycket bättre än vad de gjorde individuellt än innan jag lämnade. Är du glad över att din sista turnering med NIP var iklädd vitt? Det spelar väl faktiskt ingen roll. Jag trodde faktiskt att säga, är du glad över att vi lämna NIP när ni kom typ 9-12? Jag är jättenöjd. Jag hade faktiskt, alltså ifall det hade ju varit kul kanske att sluta på topp. Men nu blev väl inte så fallet då. Men det spelar ingen roll för mig. Jag menar, jag hade fruktansvärt rolig tid med grabbarna i laget och allting vi gjorde och vinst eller förlust, så det var bara kul liksom, en riktigt rolig erfarenhet. Så det just sättet som jag kanske slutar på och sånt, det för mig spelar ingen roll. Sen så kanske det spelar roll för vissa andra, men i slutet av dagen så är det är jag som lever mitt liv, så ifall folk vill fortfarande vara sura på mig och sånt så är det väl lugnt, men jag tycker i alla fall att jag har slutat bra och gått över bra till kanske någonting som jag har ställt det bättre på. Men nu i efterhand, känner du att du kanske hellre hade lämnat laget på topp när ni slutade en major? Var det någonsin i din åtanke att så här, nu har jag vunnit en major, nu kanske det är dags att kliva ner? Nej, faktiskt inte. Alltså som sagt, jag tänkte inte så mycket på all kritik jag fick ta. Jag gjorde det i början, det måste jag faktiskt erkänna. Det tog hårt liksom. Jag tänkte på det hela tiden och då spelade jag bara sämre, kände jag själv. Men sen i slutet, jag brydde mig faktiskt inte så mycket. Jag var sällan in och läste. så det, jag i alla fall hade aldrig tankar på att sluta efter Cologne. Så nej, det kan jag inte säga att jag hade. Men sen så tror jag även, bara för att gå in, nu hoppar jag igen här, men bara för att gå in lite också. Jag tror faktiskt att min omsättning till CSGO från Source, jag tror att jag förmodligen hade varit lite bättre ifall det hade varit så att jag gått in, bara slagit ner näven direkt där och sagt nej, jag vill inte AWP i CSGO, jag vill rifla, vilket jag gjort i Source. Men det gjorde jag inte. Och med tanke på laget vi hade så var det väl det bästa alternativet som vi hade, för vi hade så extremt bra rifles redan. Även om jag själv var en av dem så
så fick man ju ta den smällen. Det var en dålig smäll för mig, absolut. Och som sagt, gick över till kommentering och kommenterade den första majorn som kom efter det vill säga DreamHack Winter 2014, där du från en helt annan vinkel fick se dina gamla lagkamrater återigen ta sig till en majorfinal, återigen efter ett knackigt gruppspel. Det var ganska knackigt. De var nära på att slå LDLC, vilket var imponerande, men också nära på att bli utslagna av ESC, som nu visar sig vara ganska bra. Hur var det att ställa om, att få se laget från en helt annan, alltså från den vyn, och hur löd dina känslor när finalen tog slut? Var det liksom wow vad bra de spelade, de tog sig till final, eller var det synd att de inte vann, eller var det vad bra att de inte vann för då kommer en ny major-vinnare, eller vad var det? Alltså, givetvis vill jag ju att de andra 4 skulle göra bra ifrån sig. Man vill givetvis att dina forna lagkamrater ska gå långt. Som du säger, det såg väldigt knackigt ut i gruppspelet. Och när jag såg det tänkte jag att det kommer inte sluta bra. Men sen så under själva slutspelet så de spelar bara bättre och bättre. Den VP-matchen var bra. Sen så jag tror alla spelarlag spelar fruktansvärt bra CS. Och sen så i finalen, jag kan tycka så här, det är synd att de inte vann för spelarnas skull. Men jag tror att det är även bra för scenen, om man tänker som vi snackade om innan, just det här att vilka som förväntas vinna en major, och just för DreamHack Winters var det ju Fnatic eller LDLC, nu Envy, som var tippade favoriter. Och så det var ju faktiskt kul då på det sättet att de faktiskt vann. För nu har vi 4 majorvinnare. Jag kan nästan sätta pengar på att nästa major så kommer vi ha för första gången en majorvinnare som faktiskt kommer vinna 2. Nu vet jag inte vem, men jag tror det står mellan vissa av lagen i de som vinner majors i alla fall. Så det ska bli kul att se. Jag ser fram emot det. Och hur fungerar livet efter spelet? Det antar att det var en väldigt stor omställning till en början. Och just det där med att hur kom du in på att kommentera? Du hade ju kommenterat lite för ESL tidigare också som inhoppande spelare. Och hur passar det livet dig jämfört med hur livet som spelare passar dig? Alltså jag hade faktiskt inga planer på att sluta spela och sen börja kommentera. Det var ingenting egentligen jag hade i siktet. Det bara hände för att samma dag som nyheten bröt att jag slutade spela, eller dagen efter, då började massa organisatörer lägga till mig. Bara, vill du casta och sånt. Och den första som var, om man tänker med datummässigt, det var i DreamHack. Och då tänkte jag, men jag kan väl säga ja liksom, och se hur det faktiskt är och hur det känns, om det är kul eller inte. Sen så det var väl lite knackigt där i början, men jag vill tycka ju längre det turneringen gick, så ju bättre blev jag själv då. Och sen så fick jag väldigt mycket respekt för alltså tiden som produktionsteamet lägger ner och alla cast, sånt är fruktansvärt jobb de håller på med. Men det är kul. Och då tänkte jag att det här kan jag absolut fortsätta med ifall det är folk som vill se mig kommentera eller analysera och sånt, och det är turneringar som vill ha mig, då absolut ifall tiden passar så kan jag fortsätta, det är inga problem liksom, för jag tycker fortfarande faktiskt och kolla på CS och sånt rent generellt, det är kul att följa lagen. Sen så är det fortfarande väldigt skönt också, för så mycket tid som lag lägger ner, man har i princip aldrig tid för något annat. Speciellt beroende på hur många turneringar och sånt det är. Nu är det så, jag kollar ifall det är någon bra match, och kollar jag på dem fortfarande. Ifall det är så att någon turnering vill ha mig för att sända, då kan jag försöka kolla på alla lag som kommer till den turneringen. Jag försöker kolla lite match på innan, bara för att för att ha lite info liksom. Men sen så annars är det ju ingen liksom att klockan 5 nu ska vi och pracka till klockan 12 eller 1. Det är ingenting sånt. Och det är ganska skönt. Jag kan faktiskt göra andra saker med min dag och med min planering. Så den biten saknar jag inte av att spela. Okej, och det tog ju 3 turneringar för dig att kasta på plats innan du faktiskt fick se dina forna lagkamrater lyfta en pokal. Och det blev ju du som gav dem pokalen på scenen på Asus ROG för bara några veckor sedan. Det var Richard Lewis
som var värd, och han tyckte att Fifflaren ska komma upp och ge pokalen. Var det helt spontant eller var det en grej som du kanske hade suttit och väntat på ända sedan DreamHack? Ja, det var inte min idé för det första. Han kom till mig, om det var samma dag, så sa han: Fiff, om de vinner, då är det du som ska ge dem pokalen. Det kommer vara så bra tv. Jag bara, nej, det ska vi inte göra här, Richard. Jag klarar mig. Han bara, jag lovar, det kommer jättebra. Jag bara okej. Ja, jag får gå med på liksom. Han är ju host, han kan ju bara säga mitt namn och jag är inte ens där och slänga upp mig i alla fall liksom. Så jag bara, men jag får köra på liksom. Så det var ju hans påhitt som jag då sedan blev påtvingad. Sen så det gjorde väl inte så mycket. Det var kul för grabbarna att få vinna en turneringen. Så det var kul. Men sen så jag tror de hade varit lika glada utan att jag skulle gå upp och ge dem pokalen och medaljerna. Så det var bara en sån, för Richard i alla fall, en kul grej. Ja, och där är vi egentligen idag, och det var din karriär hittills, och jag skulle vilja tacka så mycket för den här pratstunden, och tack för att du ställde upp på den här intervjun, hur lång den än må ha blivit. Har du några sista ord innan vi avslutar? Givetvis tacka för intervjun också. Det har varit jättekul att få dela mina tankar runt hela min karriär, och sen givetvis tack till allihopa också, som ifall ni har tagit det så pass lång tid för att kolla klart hela intervjun, så det är props. Jag tror aldrig jag skulle ens ha klarat av att gjort det själv, men tack för stödet för åren som har gått, och förhoppningsvis så kommer ni se mig snart igen.